Yes. Då är det dags igen. Sitter jag här uppe så är det dags för match ikväll. IK Tellus kommer på besök till Sparbanken Nyköping Arena klockan 19.00. Och vi ska stämma av inför matchen med en av våra yngre förmågor, Alexander Herndahl. Så ge honom en jättevarm applåd på vägen upp hit. Vi fick på den. Nej man. Gött. Welcome. Tack, tack. Du, om vi ska starta lite vid, vi pratar lite om dig själv. Så här långt på säsongen, om man backar både bort till försäsongen och den säsongen som var innan. Ganska ung är du, fyllde 19 här om dagarna och spelar i det här fantastiska bandelaget som just nu är bäst i Sverige och allting som det hör till. Berätta lite, hur mår man som ung bandespelare när man får vara i den här miljön varje dag? Ja, det är det bästa stället man kan vara på som bandespelare, så att finns inte mycket att klaga på, man utvecklas varje dag. Mm. Och vad är det som du tycker att du har utvecklat mest då, om du ser till det, den dagen du kritade på för herrlaget då, från P19? Ja, det är väl egentligen allt. Man har ju förbättrat fysiken mycket och spelförståelsen och ja, egentligen allt på isen har man väl förbättrat. När man får träna med Sveriges bästa lag så ja, kanske inte något specifikt så, men ja, allt egentligen. Mm, och du har ju faktiskt inte bara tränat, du har tagit en plats, du har startat många matcher och får mycket speltid där ute, vilket jag tror är viktigt för utvecklingen, håller du med? Ja, absolut. Och få det förtroendet utvecklas man ju mycket av också, och få spela så mycket. Mm. Ikväll då, Tellus kommer på besök en match. Vi pratar om det ofta, att en match man ska vinna på förhand. Det kanske gör det lite extra svårt att man har sådana matcher. Underskattning är ju någonting som är väldigt farligt i de här matcherna. Är det någonting ni pratar om, eller hur går snacket inför ikväll? Ja, absolut. Vi vet ju att om vi underskattar Tellus så kommer det bli en tuff match där ute. Och, vi tar den här matchen på fullaste allvar och ska göra allt för att ta 2 poäng igen. Mm. Vad är det som Tellus är duktiga på då, som ni får akter ikväll, så att inte det kommer de här baklängesmålen som kanske blir viktiga för Tellus? Ja, alltså Tellus är ju bra på att försvara sig. De har inte släppt in så mycket mål i år. Så de kommer förmodligen gå på omställningar och vi får noggranna med själva bollen. Mm, berätta lite, du håller till där längst fram. Någonting som blir ganska tajt med tanke på att de står ganska lågt. Jag antar att man måste ha mycket tålamod för att du kan åka många minuter och kanske inte ha så mycket boll om man är där framme. Berätta lite om hur viktigt tålamodet är för hela laget och för dig. Ja, men det blir extra viktigt att vi där uppe har tålamod och håller oss kvar och inte kommer ner så alla är på fel sida boll, utan ja, ha tålamod där uppe och vänta på att lägena kommer. Mm. Du är en av de yngre i laget som vi nämnde tillsammans med Alexander Karlgren, och nu är Melke Broberg och Carl Tagesson också uppe och kör och sådär. Ert gäng där som är med och slåss om platserna varje dag, berätta lite hur sporrar ni varandra? Är det någonting ni pratar om, kanske du och Alexander, som är ganska tajta? Nej, faktiskt inte jättemycket, utan vi kör på roligt och tänker nog inte så mycket på det, utan ja, de som är bäst på att spela helt enkelt, och ja, inte så mycket faktiskt. Vid sidan om då, du och Alexander Karlgren är ganska tajta där i alla fall. Ja, vi är rätt tajta. Det blir inte så mycket tid förutom bandy på vintern, så man träffar varandra rätt så mycket. Mm, härligt. Du, avslutningsvis, det är tajt med matchen i december. Det rullar på nästan hela tiden. Broberg sen hemma och sen är det AIK Hammarby och så rullar det på hela vägen fram till årsskiftet. Vad blir viktigt tror du nu när det är tajta matchen? Ja, men att vi rullar på mycket folk och inte sliter oss så mycket i varje match, utan spelar på mycket folk så att vi blir tunga som lag och inte sliter extra på vissa spelare. Mm, härligt. Med de orden ska vi tacka Alexander, och vi hoppas att vi får se alla här i Sparbanken Lidköping Arena ikväll. Arenan öppnar 17.00 och matchstart är 19.00. Är ni mot förmodan inte här, så sänds matchen som vanligt på Sportbladet Play. En varm applåd för Alexander Herndahl.